Detta spelet heter Frogs Soccer. Nu ska vi se här. Då sätter man en boll på spelplanen. Ska vi se här om det går bra. Har man flera bollar då. Och så släpper man den så. Och sen ska man skjuta med grodorna. Det är som Hungry Hippos. Fast de sväljer ju. Fast de här skjuter ju rakt över målen och så. Alltså varför jag valde den är att det är ju väldigt kul spel. Jag har inget nostalgiskt minne över det. Men det roliga med detta är ju att jag har ju det i mitt museum. Och varje gång det kommer folk över så de spelar ju flipper och tittar på leksaker och spelar Nintendo och sådär. Men en som de fastnar vid jämt är denna. Hela familjer, de bara spelar och skrattar. De tycker ju det är svinkul. Jag älskar verkligen att ett sånt här spel som jag bara hittar på loppis kan skänka så mycket glädje ändå ju. Så att det är nog ett 30-tal personer som bara har fastnat för detta och bara wow, jag måste ha det. Så att det här är en höjdare för mig med. Det är ju tävlingsinstinkterna som drar samman här, vad jag ska vinna. Och sen när jag har spelat mot dem som är yngre så låter man ju dem kanske vinna så. Men då blir glädjen så stor hos dem så då känner man sig själv som en vinnare där då. Men höjdarspel.